Tillbaka till Hello Granny! Hello Neighbor version. Yes, till dag idag så möter vi på inte vanliga Granny utan Buzz Lightyear Granny! Tjena Buzz Lightyear! Oh, Buzz, cool yeah! Du är supersnabb! Sluta vara så snabb, jag ska ju vara snabbare än dig. Du får icke vara snabbare än mig. Jag tillåter inte det, fattar du det? Buzz Lightyear, kom ta honom du kan. Ha, han försvann. Han försvann någonstans, jag brinner inte vart. Jag bara ska plocka upp lite delar till Hagelgeberg, Hagelbassan. Ska skjuta Buzz Lightyear på rumpan. Ha, nej! Han kommer plocka mig. Han kommer alltid att plocka mig. Det är till, alltså det har syftet i det här spelet att plocka mig liksom. Men vi ska nå se till lugna puckar, vi fixar det här. Nemas problemas. Woop woop! Om jag stänger dörren så kanske han har svårigheter att följa efter. Jag vet inte. Han kan ju öppna dörrar och sådär, men alltså. För kul skull liksom. Ja, du fattar. Okej, bok flyg iväg! Flyg iväg så ska jag plocka den andra delen till Hagelbassan. Neråt. Men neråt då! Men kan du röra på din lilla fot? Eller något annat som gör det för att komma framåt. Kom igen! Så! Ha! Vad skrattar Buzz Lightyear åt där uppe? Det ber mig inte att dugga. Den här. Den lilla locket! Den lilla locket tog jag bort! Jag tog bort det lilla blocket! Eller blocket. Det är ingenting som är blocket här. Det är locket. Blocket är som locket. Fast med B. Haha! Whoop! Jag fick en nyckel från giljotinen. Egentligen som att kasta en, avokado på den här. Men jag fick en nyckel helt gratis. Okej, nu har vi tre delar som är nödvändiga för att skapa hagelbössan. Och det är ohyggligt roligt att skjuta Buzz Lightyear med den. Jag lovar. Boom, en. Två. Varför min hand är grå för? Yes. Buzz Lightyear, jag ska... han har suttit på en kamera. Kom igen, ge mig den här. Vad är det här för något? Jag vet inte. Nej! Sluta kasta! Sluta kasta, börja trolla. Okej, nu. Han har fastnat i dörren! Kan du inte öppna dörren? Hur gammal är du? 3 år eller? Nej, kom inte! Yes, han tog inte. Hejdå! Vi ses imorgon! Yes! Okej! Nu är grejen så här att vi har många föremål i vår ägo! Och vänta, nyckel. Nyckel, tackar! Och så trädvev, spak, grej, cooling. Vev? Vad heter det? Vad är det? Alltså det är en hammare, eller? Trähammare. Mormor har inte råd med en riktig hammare. Eller jo, det har hon ju, för det är den vi kommer plocka här. Nämen, just det, trävev. Det är lite annorlunda i det här spelet. Det går inte att veva såklart. Det fattar vem som helst, ja. Den här. Nu ska jag peta Buzz Lightyear i ögat med. Undrar om han blir sur över det. Tror du eller? Jag tror det. Okej, boom. Vart tog han vägen? Buzz, vart gick du där? Har du fastnat i trappen? Vad gör du? Nej! Men hur kunde han plocka mig där då? Han rörde inte ens på sig. Han bara gled, bara wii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 i
Öpme. Ne? Ne yatırdı bir halde? Ne? Buzz, do you hear to gig? Kan inte låta mig vara för 5 sekunder. Den där kameran, den vill jag ha. Haha, jag står i din kamera, vad pissig! Här, ta din docka, den vill leka med dig. Uh-oh. Kom igen, slå. In då! Yes.
då ska jag skjuta dig. Just det, vi ska hämta. Hej, hej. Nu kommer han. Uh-oh, neråt. Gud vad jag lurade rätt efter dig. Gud vad jag lurade rätt efter dig. Nu har vi nyckeln till spindelhuset. Vi ska gå... Åh nej! Hur visste han att jag gömde mig i källaren? Han kan inte veta sånt. Nej! Okej, spindelnyckeln. Vi springer med våra turboekorfötter. Hej! Vill du komma med ner? Du ska få komma ner. Nej, jag kastar tillbaka den! Det där var ju riktigt klantigt. Men hur ska jag komma dit nu då? Nej. Boom. Ner för trappen, så där ja. Jättebra. Okej, nu har vi nyckeln till kassaskåpet. Det är grymt. Men Bas, kan du vara tyst? Sluta låta så mycket. Hejdå! Hon plockar mig ner i luften! Det är ju helt sjukt! Det är ju helt sjukt grym, Buzz! Vad har vi för föremål? Jag kan ju helt ofokuserad här. Herregud, just det. Vi har nyckeln till kassaskåpet! Nej! Herregud, alltså! Jag börjar trötta på dig, Buzz. Nu får du ta och lugna ner dig. Ta och lugna ner dig ett par kilo! Kanske 3 hekto, 4, 5, 6. Jag bryr mig inte om vad du gör med mig. Förutom om du skulle kasta ner min gryta och koka mig som soppa eller något. Okej. Kom igen. Flyg iväg! Huvudnyckeln. Och vad har vi nu då? Vi har ju 1000 grejer. Yes. Den här har aktiverat. Nej, va? Vad skrattar du åt? Sluta skratta! Nej! Alltså det går inte att springa ifrån honom! Han är mycket bättre på att springa runt i sitt hus än vad jag är. För jag är en riktig nybörjare. Okej! Fatta vad du vill, kompis! Eller inte. Jag fattar ingenting. Nyckel, yes. Där var en kamera. Jag såg den. Jag ser den där kameran! Du ska förstöras. Nej! Hur kastade jag iväg mitt shotgun? Mitt gevär! Min raritet! Nej, ge mig den! Vad var det där för någonting? Jag bara glömt sina. Alltså, du är helt koko, Buzz. Buzz bananers. Nu är massa kvar. Yes! Plocka koden! Nej, han ville komma med mig in i lilla skrymslet. Han ville kramas. Kramiga Buzz Lightyear. Vi kan kramas, men inte nu när jag ska smita. Öppna dörren. Jag kan inte, det är för mycket saker i vägen. Jag börjar gråta. Jag börjar tårta. Men flytta på alla prylar då, Bas! Varför måste det vara så mycket skräp framför dörren? Det är ju helt sjukt! Sjukt, sa jag! Vad har jag i huvudet? Vad har jag i huvudet? Jag vet inte. Har vi använt alla grejer? Jag tror det. Nej! Stäng dörren! Han får inte komma in här. Aldrig i livet. Jag står och blockerar dörren. Jag hör han sätter upp kameran där. Det är förbjudet! Öppna dörren, mina vänner! Okej, nu vet jag ska. Man kan inte springa rakt framifrån! La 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 la. Han kommer gå förbi dörren här. Vad gör han? Ska försöka han gå igenom dörren? Bas, är du helt kok... Nej!
Hur? Visste han att jag var här? Vad gör du där? Nej, han la en... Men hallå, kan du sticka därifrån? Han la en björnfälla. Men... Nej, vad kom det med dig? Snälla någon! Nu börjar jag bli väldigt trött på det. Va? Jaha, jag tror han hade fångat mig. Han bara stod på mitt huvud kanske. Det var märkligt, och jag är märklig, och det var... Hej då!